Martin Ragnar. Vem är du då? Ja, jag är forskare och författare och så lite konsult när jag håller på med mat. Annars håller jag på med gasteknik. Alltså jag känner dig, men du sa ju det nu. Jag känner dig, så du är verkligen en allt i allo. Men du borrar väldigt djupt när du väl börjar, när du fastnar för ett intresse, då släpper du inte taget. Nej, så är det. Jag tycker det är kul att riktigt förstå vad jag sysslar med och jag gillar att borra. Och sen gillar jag att vara folkbildare och sätta utveckling i rörelse på olika sätt. Och nu tog du upp på Gastronomiskt Forum nu, så tog du upp ett ämne. Hur ska vi få fram ett svensk citrusfrukt? Ja, jag tycker att när vi ska utveckla den svenska maten så kan vi ju inspireras av vad som pågår utomlands. Jag menar, hittar vi någon rätt som innehåller olivolja så är det ganska lätt att komma på att vi kan använda rapsolja istället. Men när vi kommer till citrus så tycker jag själv att det är svårt att säga vad har vi istället för en pressad citron på en kokt torsk för att få det att smaka lika gott. Eller vad har vi till cevichen eller någonting annat. Så vi diskuterade nu, inte i syfte att säga att vi kan inte odla citrus i Sverige och därför så plockar vi in något B-alternativ, utan tänka citrus och sen så leta i det lokala istället. Vad hittar vi då för någonting? Och vi hittade faktiskt lite saker. Vi hittade färskpressad rabarber som vi tror skulle funka bra till cevichen. Vi hittade färskpressad krusbär som vi tror skulle funka bra på den kokta torsken. Och vi hittade nu får du bryta där. Förlåt. Jo, och vi hittade färskpressade lingon som vi tror skulle funka bra i en hollandaisesås. Vad spännande, så ni hittade, offensivt hittade ni ett antal. Jag tycker att det var havtorn på lappen också. Havtorn fanns också med och det var havtornskörd vi tänkte på då som sån här på pålägg. Och sen så började vi diskutera också att mycket av vår fascination för vissa saker, också citrus, handlar ju om vissa verktyg som man behöver. Vi tänker äppelpressen, äpplet är förvisso ingen citrusfrukt, men många har köpt den där fina svarven och tycker att den är nödvändig nu. Och så sa vi att är det inte så att vi behöver en rabarberpress för framtiden. Någon som man liksom drar igenom, någon valspress där, så du kan färskpressa rabarbern och kunna använda den i köket. Det borde inte vara alldeles svårt att göra en sån grej. Eller en rabarberhyvel som du kan kunna hyvla på rabarbern och sätta på den svenska räkmackan, där det naturligtvis inte finns någon citronskiva för framtiden utan är just lite färskhyvlad rabarber. Kanske ett blad med hjärtans fröjd också för att få en extra touch av citruskänsla. Ja, men det där låter ju jättebra. Jag som råpressar rabarber blev ju genast tänd på att man skulle börja argumentera för vätskan som ett syrligt alternativ till citron i vissa rätter då. Så att, men att du börjar rota det här eller börja titta på det här, det är för att just att vi på ett offensivt ska upptäcka, få upp ögonen för våra egna alternativ. Är det så det är? Ja, absolut. Vi är inte mästare på allting, så vi kan absolut inspireras utifrån. Men jag tycker vi ska söka i vårt eget förråd, för vi har egentligen allting här. Sen en annan intressant aspekt på det var faktiskt att vi letade också på nätet efter frosttåliga citrussorter. Det visar sig att det finns sådana. Kinotto och kumquat är två exempel på det. Kumquaten kan vi ju köpa på ICA, va? Men den klarar minus 12 grader Celsius uppenbarligen. Så den går att odla på friland i Skåne, gissningsvis. Kinotto är ju, alla italienare tycker inte om Coca-Cola, eller inte så många tycker om det rättare sagt, utan de flesta dricker en mörk läskedryck som heter Kinotto, och den är gjord på en citrusfrukt. Den går att odla till minus 8 grader på en rotstam som klarar minus 30. Varför gör vi inte det i Sverige? Då har vi ju en svenskproducerad citrusläsk. Är inte det ganska häftigt? Det vore ju vansinnigt häftigt. Alltså, nu är det dags, då får Skåne nu, du bor ju i Skåne, så nu blir det provodlingar ganska snart då. Ja, jag har ju inte så stort friland utanför min tvåa där i centrala Malmö, så det tyvärr blir det nog inte jag som gör det. Men jag skulle vilja åka till Kinottons hus på Österlen om några år där och prova lite färskpressat Kinottojuice. Det där, just det här att vi vågar se utanför oss våra gränser, det har vi gjort i århundraden, hämta hem arter, och det kan vi ju fortfarande göra. Och det där tycker jag är spännande, att vi vågar närma oss frågan utifrån att vad skulle vi kunna åstadkomma, eftersom vi älskar ju syra. Mm, absolut. Så att det är ju, ja, jag tycker det där, jag skickar med mig någonting till.
Ja, men alltså citrusen handlar ju inte sen bara om själva saften, utan det handlar ju också om ett aromatiskt skal, och där sa vi ju även att torkad havtorn eller torkade vildäpplen säkert skulle kunna ha lite av den känslan, för det finns väl egentligen både fruktkött, det vita köttet med sin beska, själva skalet, det aromatiska och sen juicen såklart, så att vi behöver tänka i lite olika dimensioner, och alla svar kanske inte finns hos rabarbern eller hos havtornen, men liksom tillsammans så har vi spånat fram ett batteri av olika svar på vad citrus skulle kunna vara i en svensk kontext. Så nu har du väckt frågan, så nu är det bara att kunna skapa vidare helt enkelt och ta fram alternativ. Jag lovar att jag ska bidra på den där rabarbersidan, för det brinner jag för. Så återkommer jag till det när jag har lite mer på fötterna. Ska vi säga så, Martin? Det tycker jag låter jättebra. Då vill jag se den där rabarberhyveln också färdig. Den ska du få se då, jag lovar. Och pressen. Tack för det här fina samtalet. Hej!